Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Under den här genomgången så kommer jag prata om hur digitaliseringen påverkat det svenska språket. Så digitaliseringens inverkan på språket, då kör vi! Och det centrala innehållet vi jobbar med är svenska språkets ordförråd och struktur i olika situationer. Vi kommer även att reflektera över språkinlärning och vi pratar om strategier för att förstå och göra sig förstådd i olika muntliga sammanhang. Och vi tittar också på språklig variation i Sverige och i det svenska språket. Så vad är då digitalisering? Från början så var ju tanken att istället för att ha allting gjort för hand och gör på papper och så vidare så skulle digitaliseringen hjälpa till för att effektivisera så att man la in alla dokument lös i en in i datorer och man gjorde vissa arbetsuppgifter av maskiner istället för av människan. För att som sagt effektivisera så att det skulle gå snabbare och bli lättare att från att ha varit en sån effektivisering har nu idag blivit som en livsnödvändighet för människan. För att kunna delta i dagens samhälle både för att det krävs och mycket är digitaliserat. Till exempel BankID och alla hemsidor man ska in på om man har medlemskap som finns digitalt och så vidare. Men också för att människan mer och mer har blivit beroende av teknik och teknikutvecklingen. Den har ju alltså lett till att vi har fått datorer, mobiler och andra elektroniska utrustningar och framförallt är ju internet. Och sen på senare tid så har det verkligen utvecklats mycket inom AI. Alltså artificial intelligence, att vi kan kommunicera, alltså prata med våra saker. Vi kan säga till våra mobiler till exempel, hej Siri, kan du söka på det här ordet? Eller om man har Google Assistant hemma så kan man säga så här, hej Google, sätt på den här låten på Spotify till mig. Så att hela tiden flera av våra tekniska prylar är redo att lyssna på allting alltså vi säger. Att ta in den information för att kunna ge oss sen den vi vill ha. Och jag säger bara så här, ingen slump att man pratar med en kompis om vilken god lasagne man åt igår. Sen får 10 olika mejl eller reklamsidor om nytt recept på lasagne. Så hur påverkar språket av den här digitaliseringen? Vi har fått många engelska begrepp framför allt, till exempel e-mail, CD, DVD, emoji, webb, app, sms, internet, wifi, chat, bitcoin, streamer, influencer, spam, usb och så vidare. Så många engelska begrepp har kommit in i det svenska språkets ordlista. Det har också lett till att vi använder mycket förkortningar till vardags. Till exempel BRB, AFK, TY och LOL. Där BRB betyder Be Right Back och AFK betyder
away from keyboard. Och ty betyder thank you. Och lol betyder laughing out loud. Och där kommer egentligen engelskan in igen. Och sen att vi använder emojis. Och både förkortningar och emojis är tecken på att våra kommunikation och sätt att skriva och prata till varandra har blivit mer snabb. Och att det leder till att vi vill hela tiden att allting ska ske snabbt. Alltså all kommunikation ska ske snabbt. Och emojis har lett till att man använder mindre ord och istället använder de här olika smiley-gubbarna, till exempel för att visa en känsla man har. Så vad finns då för positiva effekter av digitalisering påverkan på vårt svenska språk? Jo, men det är ju väl positivt att kommunikationen är enklare och snabbare, att vi snabbt och enkelt kan förmedla det vi vill ha sagt och sen att det har lett också till att utveckla översättningstjänster. Alltså tjänster som översätter till olika språk så att vi kan förstå hela världen. Sen också att öka gemenskapen mellan de som kan språket och sen att den förenklat vardagen att snabbt kunna skicka den här snabba kommunikationen. Och vad finns det för risker med det här då? Alltså vad finns det för risker med digitaliseringen? Jo, en risk är att den försämrar skriftspråket med förkortningar. Det kan också lätt bli missförstånd i tolkningar av emojis. Och språket blir mer bundet till mottagare och sammanhang, vilket kan leda till missförstånd och brister i kommunikationen. Och det kan leda till utanförskap och att vi förlitar oss för mycket på tekniken. Tack, det var allt för idag. Ha det gott, hej då!